Hejsan alla tittare och välkommen till ett nytt avsnitt som handlar om E3-mässan. Igår så tog jag en paus från det här och bestämde att göra detta avsnitt idag istället. Så istället för konferenser så har jag valt ut ett urval av spel som har presenterats i media här. Och jag har tittat på några exempel här och tänkte prata om Sonic Forces. Och det här var något som jag hade inte förväntat mig. Ett nytt Sonic-spel som är en blandning mellan gamla och nya. Och den här påminner faktiskt om Sonic Generations. Och den ser väldigt roligt ut. Och här har de presenterat att man kan även skapa en egen figur. Vilket ser väldigt roligt ut. Jag undrar, vad kan jag göra med denna figur? Vad kan jag gör för utseende och vad det är för egenskaper. Alltså, det låter kul, tycker jag. Och ett annat spel som såg intressant ut är Splatoon. Och här hade de ett spelarläge där man samarbetar i ronder. Och det såg väldigt roligt och utmanande ut där man måste besegra fiender som kommer på platsen. Och sen till nästa här. Det är Crash Bandicoot Insane Trilogy. Och här har de pratat med folk som har remasterat den här samlingen. Och det ser väldigt roligt ut. Även om jag inte har spelat Crash Bandicoot förut. Förutom med en i Uncharted 4 där man får styra en nivå. Så Insane kan man göra det. Och så självklart avslutar jag med Call of Duty World War 2. Och här har de visat multiplayer och diskuterar om vad de har gjort för något. De har gjort massa efterforskningar om kampanjerna och massa annat här. Och ja, det ser väldigt snyggt ut och det är skönt att slippa det här dubbelhoppet som man haft i de senaste spelen. Så ja. Så det ser jag verkligen fram emot. Det ser verkligen snyggt ut. Och senast man hade ett spel om andra världskriget, det var Call of Duty World at War från 2008. Och tyvärr så kommer spelet att inte släppas till Nintendo Switch, vilket är tråkigt. Man undrar hur hade spelet sett ut? Vem vet, kanske släpper de ett annat Call of Duty-spel i framtiden om de klara av den här processorkraften. Och sen ett annat spel som jag väntar på varje år, det är Just Dance. Och den senaste, Just Dance 18, har en del låtar som var lite ovanligt att presentera. 24K Magic av Bruno Mars. Nej, inte så väldigt insatt med den här artisten. Jag vet att de hade ju Bruno Mars i tidigare spel. Automaton av Jamiroquai. Jag vet ju vem Jamiroquai är, känd för Cosmic Girl. Bubble Pop av Hyana, ja, det är en sån där asiatisk låt. Shantae av Shakira Maluna, det är... Jag har inte förväntat mig en till låt med Shakira. Och så har vi Daddy Cool av Bonnie M. Är det denna gången cover? Lät nästan ut som originalet, så... Det är andra gången de har en låt av Bonnie M. Första är Rasputin till Just Dance 2. Och så har vi ännu en gång Hatsune Miku. En sån här japansk artist känd för något här internetfenomen. En låt som heter Love World. Var inte det den som var väl någon sorts sjukhusliknande tema? Och så har vi Naughty Girl av Beyoncé. Ja, det var... De har haft Beyoncé-låtar i tidigare spel. Rockabye av Clean Bandit och Sean Paul och Manny Marina. Det är inte riktigt. Side by to side av Ariana Grande featuring Nicki Minaj. Ja, Minaj har varit med förut. Och så har vi The Way I Are, Dance with Somebody av Baby Rexha och Lil Wayne.
Och jag har sett den musikvideon. Det var faktiskt en trevligt gjort. Och man får se en liten glimt. De spelar ett Just Dance-låt i musikvideon. Så det var spel den här gången. Jag tror jag har nu gjort min sista video av E3 för den här gången och tar med ett sommaruppehåll. Med undantag för recensioner för kommande filmen Spider-Man Homecoming och spelet Splatoon 2 som är planerat och ser fram emot sommaren och återkommer i augusti. Så tack för en härlig vår och vi ses på återseende. Hej då!